Nu verkar vädret bra igen, men jag litar inte riktigt på det. Så jag tänker att jag ska köra in den här och göra lite motorservice inne i ladan. Och då passar jag på att köra den i 1-2 minuter ungefär för att få oljan lite varm. Jag tycker det låter som att varvtalet är väldigt lågt, men vi ska kontrollera det och eventuellt justera. Det här är en varvräknare som man bara sätter runt tändkabeln. Så tänkte jag kan göra det och starta upp den, och så ser vi hur, vad är det för varvtal? Men det var lite krångligt att göra medan den gick. Man skulle trycka S1 och S2 för att aktivera den här, och den gick igång då. Ja. Och sen vira 3-4 varv runt tändkabeln. Jag vet inte om jag hade så många varv. Så vi får prova det. Nu provar vi att starta. Okej, den var ju faktiskt över 3000, 3030 tror jag den gick upp till. Så vi behöver inte göra några justeringar på varvtalet här. Jag har några kontroller kvar innan jag ska byta olja. Och det jag gör är att jag följer det här service-schemat som jag hittar i verkstadshandboken. Och vi är snart nere på byt motor olja här nere. Men vi ska kontrollera till däcktryck och parkeringsbroms. Däcktrycket ska vara 0,6 bar runt om. Inte för lite. Styrvajrarna ska gå att röra 5 mm för hand. Känns bra. Vi testar parkeringsbromsen också. Jag har kopplat ur hydrostaten där bak, så det enda som bromsar nu är själva bromsen. Ugh.